jag ska prata om Security Center. Är det någon som vet vad det är? Azure Security Center? Nej. Två, tre, ja, några i alla fall. Det är en ganska intressant produkt. Och som allt som Microsoft gör nu för tiden, när de börjar med det så är det väldigt så. Det finns många tjänster som överlappar varandra om man vet inte vilken man ska rikta in sig på och så vidare. Security Center har varit en sån. Där de har haft mycket i OMS:en, har de haft security add-ons och så vet man inte vilket som kommer vara vad. Men jag ska försöka ge lite klarhet i det och visa vad det är. Det här med att jag är seniorkonsult och gammal gör att jag... kom igen. Gör att jag ibland kan känna att fan, det här borde jag veta. Men idag så, som Johan sa, det går inte att hålla reda på allt. Det vänder hela tiden. Jag vet inte om ni som jobbar i portalen i Azure och inne i portalen. Idag upptäckte jag att man inte kan scrolla längst ner längre. Har ni sett det? Ja. Det var också så, ja, hur ska jag börja använda nu? Ska jag trycka ner allt liksom? Så man får anpassa sig, bara små saker. Här. Denna sliden. Använda Microsoft för att skrämma upp alla. Och den här ska, den är tagen från den här NIST, om ni känner till Network. Ja. Hela security setupen. Och om man tittar på detta här så ska det liksom täcka alla bitar som man har i sin egen IT. Och såklart så finns det en liten service från Microsoft som kan hjälpa er med det. Just med det här med GDPR, de här tjänsterna, de bygger in mycket stöd för det. Så man ska till, de har varit väldigt tydliga i sin PR med att vi kommer fixa detta till er. Liksom använd våra tjänster så kommer vi fixa det till det. Vi ska fokusera lite här uppe idag. Och sen så ska vi... ja. Vi hänger här. Okej, okay? Så det är de två. Den här sliden är ganska fin för att då tänker man, ja men vad är det där för någonting då? Ja. Går man in där så får man lite info. Klickar man här så får man lite info. Allting är länkar till någonting vidare, så det här kommer komma upp på sajten sen. Annars kan man gå in på den här lilla sidan om det är. Så kan ni ta det därifrån. Men i alla fall, i en IT-infrastrukturvärld eller överallt så är det svårt att hålla koll på det. Och desto svårare blir det när man börjar använda mycket sånt. Och då blir det mycket mer att identiteten är den man ska skydda. Och sen så är det att man ska skydda datat, inte att man ska skydda vägen in liksom. Man ska ha nyckeln till dörren. Här ska se om jag kan komma vidare. Här är några av grejerna som jag har tittat lite närmare på vid något tillfälle. Det är också länkar till olika saker. De här två. Ja, jag ska se om jag kan... Om vi hinner så finns det med i presentationen lite längre bort. Detta är då Microsofts stora push. Hur man ska skydda sig. Protect, detect, respond. Och då, det ska liksom täcka hela era säkerhetsbehov. På något sätt. Och hur gör de då? Protect, det är liksom att man har brandväggar och att man multifaktor och man ska, ja, allt det här. Detect. Ja, det kan vara lite svårare, för att ibland vet man inte att man har liksom något säkerhetshål eller man har kommit in. Och respond, ja, då måste man ju ha verktyg för att täppa till alla hålen. De använder ju detta här då, liksom att idag så allting förändras. Det är inte traditionell IT, då måste man ha lite nya lösningar som gör att man snabbt ska kunna agera. Ni har läst det här nu att VPA är liksom breachat. Så vi får se vad det leder till. Om det finns folk som har något bra svar till det.
Och så finns det mycket så här sofistikerade attacker som gör att de säger, det var på någon så här säkerhetsdragning där massa forskare har tagit fram att det tar cirka 180 dagar innan man upptäcker att man har varit inne i en system. Så det betyder att åka det här rätt fritt i 180 dagar. Den här bilden då ska visa att Microsoft, alla deras uppkopplade enheter, alla våra Windows 10-enheter, telefoner, alla våra Office 365-konton, varenda inloggning, deras egna datacenter är ju mest utsatta för attacker någonsin. All den data samlar de ju och använder intelligensen i det. Man kan dra paralleller och se liksom hur en attack har gått till och vad man ska göra. Och liksom så här. Denna intelligensen lägger de sen i sina tjänster, bygger de in i alla sina tjänster. Och då får man ju det här med threat detection, vilket betyder att de har algoritmer som skannar igenom alla systemen, alla loggar och säger, ja men det här verkar lite skumt. Är det här? Så går man in och tittar på det eller så gör de det automatiskt. Och har de hittat att det är en malicious grej, så trycker de ut lösningen till alla sina tjänster. Då kan man säga liksom allt ifrån e-mailen till identiteten till sin infrastruktur. Då kan man logga det i sina befintliga system. Men det är just powered by the intelligent security graph. Och det här kan man inte köpa någon annanstans. Alltså hade man haft, som man säger, man vill ta det, skydda sin egen lilla bubbla, så kommer du aldrig kunna komma till det här med de här alla biljoner devices kopplade. Så det är liksom deras stora value add. Nu finns det ju andra på marknaden som tillhandahåller detta, Splunk och Trend och McAfee och så vidare. Men de har inte riktigt samma reach som Microsoft har. Sen är de ganska glada med att brösta sig med att de lägger $1 billion om året på security. Och att man traditionellt har inte tittat på Microsoft som ett security-företag. Men att de lägger mer på security-forskning än vad flera av de här konkurrenterna har som omsättning. Security Center, då ska jag hoppa igenom detta lite snabbt. Den ger er Unified Visibility and Control. Så att om man tar hela den här NIST-landskapet som vi tittar på innan, så Security Center kommer vara hubben för rubbet. Och den kommer ge er alla de här sakerna. Adaptive Threat Prevention, Intelligent Detect and Respond och Unified Visibility. Och så kommer det lite fina slides på hur det kommer se ut när man har Unified Visibility och man har det i sin egen. Ja, detta här är då mina Azure-servrar. Jag kan ha lite applikationer. Man kan ha on-premise-grejer här också. Skapar man lite policies och sånt. Tycker man, ja men det här är bra. Det är som vilket annat verktyg som helst liksom. Samla in info, skapa policies, det blir ändå jobbigt att administrera och så vidare. Ja, för att det är en relativt ny produkt. Jag testade den för cirka ett och ett halvt år sedan och så vidare. Och då var det också så här, ja det här är häftigt liksom. Man insåg ju inte hur begränsat det var. Nu, hur mogen den är idag jämfört med då, det är liksom en helt annan produkt, och så bygger de på hela tiden. De köper ju säkerhetsföretag. Vill ni ha en karriär, så starta ett företag i Israel och sikta in på säkerhet och hoppas på att Microsoft köper upp det. Det är liksom deras grej. Sen tar de all den intelligensen och trycker in i sina egna produkter. Här så kan man se att man har haft en administrator har försökt logga in 71 400 gånger. Och som ni ser så är det ju från olika, har vi ADET, security, multifaktor och så vidare. Allting kan den analysera på ett ställe. Och så
så tar den in informationen och ger den här Adaptive Threat Protection. Detta är bara för att ge rubrikerna och kanske en liten visuell bild. Jag ska visa er sen hur det ser ut. Och såklart, vilket man kan tycka är lite synd då, är att alla de här rekommendationerna är ju oftast, ja, du behöver en brandvägg, använd den här, så kostar det pengar. Du behöver detta, använd detta. Så det är ju en skalbar modell ekonomiskt för Microsoft. Ja, det är det ju. Och det är gratis att du upptäcker hur mycket fel du har, så att du måste köpa produkter för att... Detta är en ganska ny tjänst som de har kommit med. Just-in-time access kallar de det. Och det är ju devisen att du behöver inte, din server behöver inte vara accessbar alltid. Idag så är det standard liksom att den alltid är accessbar. Det finns många system på marknaden idag där du måste typ, ja, skriva under något papper och skicka in processen och få tillbaka, sen har du access under en timme eller något sådant. Den här tjänsten är till för att underlätta hela den processen och för att stora enterprise-företag ska se det som en riktig produkt. Är det någon som använt AppLocker? Satt dig i system. Det är en tjänst från Microsoft som där du kan strypa ner accessen eller burken, servern, till att bara exekvera vissa applikationer. Försöker man installera någonting annat så blockas det liksom. Här så skannar den igenom din miljö, ger dig förslag på de här. Ser det ut som att du använder ofta? Vill du vitlista dem? Ja. Sen så vitlistar man dem, sen så allt annat behöver man göra en handbollning på. Det är väldigt populärt hos väldigt stora företag just det här med säkerheten. Det kallas hardening och lockdown och allt annat. Och det här, om man har försökt sätta upp AppLocker någon gång, så är det besvärligt. Det tar liksom lång tid. Och här så gör den det automatiskt. Hur är det då med analytics? Och det är ju det här med att från att du har blivit attackerad så att man har installerat någonting och sen vad som händer efteråt liksom. Hela den här kedjan, det är svårt att hålla reda. Det är många faktorer som spelar in. Då är det ganska trevligt att ha en sån här produkt som med intelligens går in och ger dig förslag på hur du ska fixa. Om ni kollar på de här så är det event som har hänt. Och så har man en severity. Och här har jag fått frågan då liksom, ja men det finns ju produkter på marknaden där man ställer in detta här. Jag kanske inte tycker att det är en high severity. Medan det kanske är liksom by design. Och den, ska man säga, de möjligheterna till att modifiera detta här är begränsade i Azure Security Center. Och det är just för att de vill göra det så enkelt som möjligt. Alla ska kunna använda det. Och så är det faktiskt med allting. Om man tänker på bottarna och alla cognitive services, så försöker ju Microsoft göra så att alla ska kunna använda det. Det ska inte vara besvärligt. Och så är det med detta här också. Alla ska kunna ha en bra säkerhet. Så därför är det kanske lite... Om man är hardcore security-person så kan det vara lite svårt. Fan, jag vill ha kontroll på det där. Det behöver man, det får man inte här. Ja. Man får en karta och se vad folk angriper dig ifrån. Det finns lite fina saker. Den här tänkte jag visa. Det här är ju, det kan ju vara en serie event, en serie attacker mot era miljö. Var på den ena är en high severity, nästa en låg, tredje är en exploit och så vidare. De kan kännas helt
orelevanta till varandra. Medan intelligensen då i det som de kallar fusion parar ihop det här och förstår att det här hänger ihop. Sen så berättar den då hela historien hur det ser ut. För att det kan ha hänt att någon har försökt attackera mig på måndag. På tisdag så har någon kommit igenom. På torsdag så har någon installerat någonting. Och på fredag så har något annat hänt. Det är liksom... man kanske inte ser det om man bara tittar i loggarna. Så att jag tänkte faktiskt försöka visa detta här till er. Hur det ser ut. Och nu är det ju lite så här. Ja, det kan vara svårt att mimikera ett sånt scenario. Så att jag har fått en av program managers på Microsoft att spela in ett litet klipp till er. Så ska jag försöka ta igenom det här. Så, ja, så han kommer att titta på security alerts. Och så ser man här att man har två stycken high severity incidenter. Klickar han in i incidenterna och tittar, så kan man säga att det är en serie events som har hänt. Och tittar man på datumen så är det lite olika datum på det. Och då förstår man att de här är relaterade. Medan vissa av dem var low, någon var medium, en var high. Men tillsammans så är det en ganska allvarlig grej. Så det är en ganska trevlig feature. Som man kan få om man tittar på detta här. Och ja, jag är ingen hacker så jag hade inte kunnat liksom fixa till den här lilla demo. Just in time har jag pratat om predictive whitelisting. Och här har vi lite hur det funkar då. Allting i Security Center drivs av loggar. Och då är det så liksom, man får en blick över sin miljö. Och man kan även ta det, man kan även importera från sina befintliga system till Azure Security Center. Och såklart, du har ju loggar i Office 365, i Dynamics och så vidare. Allt det kan man samla in här så småningom. Jag tänkte visa hur det ser ut i praktiken. Ja. Ja. Definitivt. Oh, det var kul, du sa det. Det är någon som känner igen loggorna. Marknaden har haft kul. Så här. Så här har vi... en portal. Jag har inte speciellt mycket här. Det är lite kul. Innan detta är ett MSDN-konto. Då har man en viss zoom som man kan använda. Den har ju bränt såklart i mitt andra MSDN-konto precis innan man ska komma hit. Så det här är lite snabbt ihop. Här har jag två stycken virtuella maskiner i alla fall. Och skulle jag... Nu är detta här ett security center som är helt orört. Så vi kommer komma för det tillsammans sen och se hur svårt det är. Portalen är lite långsam. Nu är det mycket fokus på virtuella maskiner och infrastrukturgrejer.
Man kan också ta in nätverksloggar från sina nätverkskomponenter och applikationer kan man redan idag. Det finns vissa begränsningar där, men det var trevligt att övervaka sina applikationer. Direkt när man kommer in så får man en liten rekommendation här. Det var de här rekommendationerna jag pratade om. Den säger att jag Advanced Security for Subscriptions. Om jag inte har det så får jag inte tillgång till Just-in-Time och Whitelisting och Threat Intelligence och lite annat. Den säger att jag inte har någon antivirus installerad och så vidare. Det finns ingen firewall och lite sådana här. Men om vi säger att ja, men jag måste ju ha antivirus till exempel. Så installerar jag det på 2 VM. Så frågar den, ja, vilket vill du ha? Och här har du ju direkt koppling till Marketplace. Skulle man haft Trend Micro redan befintligt på resten av sin miljö så hade man ju nog kört på det. Men jag kan köra på Microsoft. Så. Och på det här viset så har jag säkrat upp 2 VM:ar. Och det var här jag menar, jag saknar den här nere. Så jag kan backa tillbaka, så måste jag stänga allt. Disk encryption, om man tycker det är viktigt. Så ska det komma här någonstans. Ja. Ni förstår hela scenariot. Om jag då tittar på nätverket så ser jag att jag har 2 stycken som är helt röda. Det är för att jag inte har någon Next Generation Firewall. Och Network Security Groups är öppna. I detta här fallet så har jag publika endpoints öppna till dem. Och då vill den att man ska gå in och modifiera sin... Att man kanske stryper ner det med lite IP-adresser eller annat. Det är en trevlig liten feature man får där. Men om jag då vill ha det här med Adaptive Application, vilket är whitelisting, just in time, då måste jag enabla min Security Center från standard och uppåt. Och det är samma sak om jag vill ha Hybrid Security, om jag ska ha on-premise grejer. First 60 days of free, allting är gratis i början tills man liksom får en kännedom om hur illa det är. Sen så vill de att man ska betala. Storage och data, får man lite info. Och här är det en sån här grej liksom, ja okej, bara för att den, jag har encryption på så är den grön liksom, men det är inget, det kan inte skydda mot om jag har, alltså om man tänker på disaster recovery och backup och så, då är det en helt annan produkt, det är site recovery och recovery services och annat man får titta på. Och då blir det direkt, när vi tittar på prismodellen sen, så blir det ganska dyrt per server när man ska börja titta på sådana saker. Så nu har jag Applied Standard Key, vilket gör att då borde jag kunna enabla Just in Time. Mina, nu rekommenderar den här. Så att jag skulle ju kunna, jag ska se om jag kan, om jag har någon. Detta här är då den ena servern här. Nu visar jag bara att jag kan nå den, som ni ser. Den liksom svarar. Om jag applyar Just in Time här på denna här. Så kommer den gå in på mina Network Security Groups och lägga till lite saker. Strypa ner det. Så kan jag ställa... Precis.
ska man ställa in hur många timmar det ska vara öppet per default. Det som inte finns här nu är typ en kedja på approval. Man ska ju kunna, om jag vill ha access till den så ska ju någon eventuellt kunna godkänna och så vidare. Det är någonting som de kommer bygga in och som är på gång. Så, resolved. Nu har jag en som är protected. Så om jag vill komma åt den här nu så borde jag ansöka om det. Det betyder att då ska jag inte kunna nå den härifrån. Då ska jag inte accessa den överhuvudtaget för att den inte kommer stäck. Om jag då går in och begär request access. Ja, då ska jag välja vilka jag vill ha. Då är det mer. Så tillämpar den det. Så är det faktiskt en liten fördröjning på det innan det kommer igång. Men ja, är det någon som har någon erfarenhet av security tools på marknaden idag som är i, ja, som typ adresserar de här problemen? Nu detta är mycket infrastruktur. Jag vet hälften av er var kodare så ni behöver aldrig bry er om detta. Men ja. Nej, precis. Ja. Som jag sa, det tar ett tag innan den accepterar det. Och nu är det igen. Så det är en trevlig feature liksom, har en ganska bra skydd. Ja. Alltså det är ju precis, allting ska ju kunna spåras och man ska ju kunna titta på det. Men det här är ju bara en av tjänsterna. Jag nämnde några i början där som är, det är mer centrerat i användargränsen, typ Office 365 och din Azure Active Directory och så vidare. Det är mer fokuserat till det. Ja. Ja, det är det den är. Nej, den är adaptiv. Det är den här intelligensen som Microsoft samlar in från hela sin flora av devices. Ja. Och det är inte bara alla Office 365 och Dynamics och så vidare. Det är det också. Ja, men det är i alla fall vad de vill erbjuda inom Security Center. Och som sagt, de lägger ner mycket kraft och pengar på detta här. Ja. Om ni har interaktion med Microsoft, så jag vet inte om någon annan har en reflektion, men det är väldigt mycket responsivt. Alltså ställer man en fråga så får man svar. Signar man upp på ett nytt trial-konto i Azure så är det någon som ringer dig och frågar, behöver du hjälp med någonting? Testa, använd dem. De försöker verkligen hjälpa er. Och som när jag började titta på Security Center så kom jag i kontakt med några som, ja, som driver detta här då, program manager och så vidare. Och de är ju väldigt så här familjära och ställer frågor och vill gärna att man ska komma med feedback. Och de tar feedbacken på allvar. Sen kommer vi till det här med priset. Det är ju detta här det handlar om. Allting ska vara per månad. Och som ni ser så finns det en gratis tier. Och den kostar absolut ingenting. Så det är bara, ni kan liksom, ni behöver inte ens ange ett konto. Ni kan logga in på portalen och sen logga in och börja använda det. Men då får man ju assessment och recommendations. Vad fan ska jag göra sen då? De rekommenderar att skydda dig liksom. Ja, då måste jag gå hit. Men det kan vara bra att få en blick om hur hälsan ligger till i sin miljö. Om man vill. Ja. Ja, det är en bra fråga. Om vi säger så, allting utanför de här styrda som i Kina då, som är av någon partner.
Alla de tjänsterna byggs utifrån. Sen så lotsas det sakta in till de här, till de andra. Så att allting som händer här, det blir liksom globalt känt och sen så får du räkna med 6 månaders fördröjning, om inte mer, innan det kommer in till, till de andra. Och vissa av tjänsterna kanske inte får komma dit av olika anledningar. Ja, precis. Det här är ju, alltså, Security Center, som jag säger, kommer vara hubben för hela deras säkerhetslösning. Eller portalen, Azure Portal, kommer vara där alla tjänster kommer hamna där. EMS:en och sånt kommer hamna där också, eller nej, redan där. Och stacken är ju, om ni har sett det här, Intelligent Cloud och Intelligent Edge, så är ju stacken edgen. Och hur ska du kunna kontrollera den? Det gör man centralt ifrån med detta här. Det här kommer ju inte tryckas ut i stacken så att man kör det bara där, utan det här kommer ju vara en central grej. Ja. En kul, kul grej. Ni såg det här när Microsoft testade datacenter i havet. De skickade ner en container under vatten och sen körde de där ett tag och testade om de kunde ha ett datacenter. Just de här reglerna som kanske gäller i ett visst land, lägger man det i vattnet utanför så kommer man undan det. Ungefär. Det var det. De har ju precis släppt en DDoS protection. Den är ju utanför Security Center. Men såklart, de kommer ju pussla ihop detta här så att de har liksom ett centralt. Annars så går de ju lite ifrån denna här, om de ska börja ha tjänster utifrån. Men ja, när de utvecklar det så måste det ju vara lite splittrat. Nej, det är så att alltså, har du tjänster i Azure så finns det ett inbyggt DDoS. Jag stötte på den faktiskt, nu skulle jag göra ett lasttest mot en tjänst. Då kunde man ansöka om att man skulle få liksom det avfärmat vid det tillfället. Men det är mer generellt. Det DDoS du snackar om är mer specifikt. Liksom. Du kan börja liksom specificera vad det är du ska skydda dem. En riktigt DDoS-skydd. Och det kan man börja köpa nu, det liksom finns som en tjänst.